Vi ska nu titta på det som ska vara resterna av den gamla skjutbanan. Jag undrar hur mycket som finns kvar av ammunitionen. Här kan man ju se att det är en gammal skjutbana. För där är de här måltavlorna. Ja, där är kulfången. Om de gick framåt till måltavlan så var det risk att man blev skjuten. Här är olika rester. Den har nog suttit fast där. Det är ingen gammal luftpistol. Men det konstiga är ju att det är ju 6 och 7. Det måste ha varit större. Vad är det här? Vad är det här för konstiga saker? Vad är det här? Ann. Någonting. Det är någon sorts... Oklart vad det är den här med en gammal fåtölj. Alltså jag tycker det är väldigt skräpigt här på vår arbetsplats. Jag tycker det är lite synd att man inte kan gå upp här och skjuta av sig sina aggressioner. Men vi har lite gammal överbliven gammal ammunition. Använd ammunition som ligger här. Det är den här så kan ni provlyfta. Jaha, racka. Ja, det är bly. Det är bly förstås. Säkert osunt. Ja, så kan det se ut. Men vad berodde det på att det fanns en skytteklubb här uppe på vinden? Vet man det? Det har inte jag någon aning om. Men det är väl en sport som allt annat? Ja. Du menar att de skulle inte få ha det, eller? Men det hade ingenting med vår försvarsorganisation? Nej, för det här var luftvapen. Ja. Så det... Det var inte så den leder fi eller bussen som skulle skjutas ut. Thomas, nu läser du in saker som jag inte har sagt. Jag tycker det är väl en jättebra motionsform. Men jag undrar bara... Nej, det är det ju inte, för du rör dig inte så mycket. Nej, men vi undrar bara varför det låg på vinden och inte nere bland resten av fyset. Nej, men här, det är ju en perfekt plats. För man visste, det här var väl tomt när det byggdes. Så det måste ha varit mellan 1960 och 1980 eller sådär som man sköt här, va? Kanske senare. Mm. Ja. Thomas! Skjutbarn. Okej, ska jag in där nu? Ska jag kräåla här? Det fortsätter där under mig. Jag kommer säkert dö. Jag ska in här på andra sidan. Vad ska jag på andra sidan? Och titta, här är en telefon. Nu måste vi se om den är ikopplad. Den här var inte ikopplad, annars hade jag ringt ett samband. Den står här. Säkert som ett minne av en annan tid. Det var ju en besvikelse att den inte var ikopplad.